kan vi få ner den där? Wow, should we end the pearl eller? Pearla. End the pearl. Hej! Vad fan håller du på? Alltså har du end the pearl eller? Eller har du någon jävla kit som gör att du kan... Just där. Sådär, välkomna tillbaka till min kanal här på YouTube. Skywars idag. Och jag tänkte testa det här. Eller jag har ju kört det förut. Jag vet inte varför jag kört det på Cubecraft. Det har jag säkert gjort. Jag har kört det pytte lite idag. Bara för att kunna värma upp lite. Det har gått lite blandat. Helt enkelt. Nu ska vi se vad vi ska göra här. Vi tar skor också. Är det någon som är här hos mig nu? Jag tyckte jag hörde någon. Eller tog jag... Nej, där är det. Hej, hej, hej på dig. Jag kör solo. Jag tänkte testa solo först och sen kanske köra lag. Jag tänkte vi skulle putta ner dig där, va? Går det? Nej, det gick inte så bra. Vi tar oss över till mitten. Där du är, din lilla... Lilla sårskorpa. Nu ska vi se, vi springer runt här. Utan att bli nedskjutna. Det var en kista där nere, men det skiter jag i faktiskt. Så gör vi så här. Vi tar den här vägen. Och så puttar vi ner dig. Dig puttar vi ner. Jag vill fan kika den här kistan, vad det finns något. Ja. Inte så överdrivet bra grejer. Pilbåge är alltid nice att ha. Jo, jag har vunnit en gång i alla fall. Så det är alltid någonting. Men det är liksom det är mer intensivt det här än Lucky Islands. Särskilt nu, alltså jag har ju inget. Jag har ju bara det här lilla skitsvärdet. Även om det har Sharpness 2 så är det inte världens bästa svärd. Dig vill jag typ kasta ner. Typ. Åh, jäklar vad jag flyger. Vad flyger så jävla långt för? Okej, vi kör lag istället. Så där då, vi är inne i team på Mushroom. Och det är 40 spelare inne på den här. Det är rätt grovt. Vi ska se om vi hittar sånt där vill vi ha, ja, precis. Kanske borde gå över och dödelera lite direkt om vi har tur. Nu vill inte jag vara den som är den, men när jag har lite roliga svärd här så... Oh, Jesus! Ut med det! Punch-svärd! Nej, nu kommer jag dö ju. Jag gjorde inte alls det. Oh shit. Det är inte den. Den ska jag äta. Okej. Okay. Vad hände med ditt där? Blev jättespassig. Fusk kanske, kan man säga. Eller så är det grafikbok. Jag vet inte något där. Hur fan överlevde jag det där? Helt jävla sjukt. Hade ni något kul här? Titta vilken pilbåge. Så vi bygger tillbaka igen här. Ska vi nog se till så att vi går med lilla laget här helt enkelt. Om vi inte bara... Nej, det var inte bara jag kvar. Så, okej. Vi tar lite pilar. Vi ska ta och göra en workbench. Där. Äta upp maten. Kolla bakom ryggen. Ta alla levlar vi har. Så, nu jäklar gör vi pilbåge. Medan alla andra slåss. Man måste hålla lugnet i det här nu. Så, okej, okay, jag tar med mig den här. Nu har vi folk där. Och jag skulle kunna. Ifall det inte kommer någon i ryggen. Vart är min kompis förresten? Någon där nere. Så det är någon. Det är någon fuling där som. Ska vi se, ska. Jag gör så här. Vi gör surprise attack from above. Nu har ju inte jag någon yxa här, men pow, pow, pow. Ja, du kör spamklick, jajamän. Det är bra, ut med det. Din gamle pudderpudding. Hör du, spamklickan. Alltså det är 1.10. Inte det. Alla spamklickar. Skor hade jag, ja. Jag går ner och kollar här ifall det finns någon kul kista. Det gjorde det också, chestplate. Nice.
Hade jag hjälm? Jag hade diamanthjälm till och med. Ja, men då har jag väl allt jag behöver här förutom den här roliga grejen. Den är alltid fin. Och lite såna här. Kan också vara trevligt. Jag tar lite kött också. Nice! Okej! Okay. Nu är vi fan på G här känner jag. Ska bara ta lite Maud. Och vi har pilar. Och jag skulle kunna... Undrar om man ska gå under... Under vägen kan man säga så. Under barnet. Jag trodde... Alltså jag är fortfarande förvånad att jag är klar där i början. Det var helt jävla sjukt. Inte skjuta nu, snälla barn. Så. All right. Ingen där uppe. De har inte byggt sån jättestor... Bro, där uppe har vi någon. Nu jävlar. Jag känner på mig att det kommer komma en bil. Nej, okej. Jag klarar mig. Vad är det här då? Ingenting. Det känns ju som att... Ja, nu vet jag att du duckar här. Eller? Kommer du gå runt här på något sätt? Jag måste kolla. Hej, hej. Nej, ingen här. Okej, då går vi över hit. Och vi ska ta dig, helt enkelt. Ja, du har ju fan jävla punch på din skit. Jävla skitgrej. Jag hatar den, de har punch på sina grejer. Den som har det vinner alltid. Har jag märkt i det här. För att de flyger inte alls lika långt när jag kör så. Men en tjantar om med punch. Eller hittar en tjantar det kanske finns färdigt en tjantar. Jag vet inte. Men då får man alltid ner dem. För att de flyger bort aslångt. Ja, en till match då. Så där, jag vill bara klargöra att självklart heter det inte punch ifall det är på svärd, utan det heter ju knockback såklart. Nu kom vi in ett nytt spel i alla fall, och det var 24 på den här tror jag. Två i varje, så jag är med en clown, tror jag. Eller något, jag vet inte. Ja, nu jäklar. Kommer jag in på det där? Yes! Ja, jag kör här, det är lika bra. Då hittar vi lite röstning och fisk och en pickaxe och ett skitsvärd. Lite pilar tar vi, byggblock tar vi också. Så du vill bara sätta på sig den lilla röstningen man fick. Finns det någonting mer runt här så vore jag glad. En pilbåge till exempel. Titta där ja. Fina fisken. Så tar vi lite ägg så vi kan putta ner folk också. Och sådär. Nice, okej. Okay. Då finns säkert någonting kvar till dig. Men... Annars, jo, här finns den. Här kan du ta lite grejer ifall du vill. Jag tar hjälmen. Jag hade den hjälmen. Okej, tillbaka den. Det fanns ju en yxa där i och för sig. Kanske lite bättre än svärdet. Den är starkare vet jag i alla fall. Men inte så mycket bättre att slåss med tycker inte jag själv. Alltså det är frågan om man skulle... Sin svärd här. Ja. Skor skulle man haft kanske. Eller, skitsamma. Nu kör vi. Jag satsar på att det finns bra grejer i den där kistan. Till exempel ett svärd. Så jag funderar på om jag skulle gå över här. Och hoppas att de inte har knockback på svärdet. Det som är bra med Lucky Islands, det är ju att man bara får en sharpness när man är tjantar. Man kan inte få de andra. Så det är alltid rättvist när folk är tjantar. Vi ser, du är där, lilla pudel. Får gärna hälla ner någonting där. Om du hade någon lava eller någonting. Jag tänkte jag kunde springa... Här har vi en! Pow, pow! Hade jag knockback på den här? Oh, shit! Där ja! Hade jag det? Sharpness 1, okej, det var inte det. Vi fick dem, men min teammate dog tyvärr. RIP. Rest in pieces. Und so weiter. Och de andra ramlade ju ner, så vi fick inte deras grejer. Vilket var synd också. Nu ska vi se, nu har jag pilbåge. Om vi bara kan putta ner någon här. Typ den där, ska vi se. Pjoink! Nej, där flög den ner någon. Lite längre upp då. Vi ska se. Vi kan träffa någon. Nu skjuter jag ju som en kratta här. Men jag tänkte ändå ganska många pilar så gör ingenting. Jag vågar inte ta mig ut dit än. Eller? Nej, för det... Jo, där skulle jag bara kunna springa rakt fram sen. Ja. Så det är...
Det är ingen fara. Det är ingen fara. Vi kör här. Hoppa ner här. Svärd! Titta där, nu jäklar! Nu du din lilla luspudel! Du som nyss har slagit! Vad fan gör du? Ah! Nej! Inte så! Inte ens, inte putta ut mig! Du ska ut! Alltså du! Hör du? Okej, gå dit du. Då gör vi så här. Åh, lämna det! Åh, oh, han dog. Okej, okay, nice. Så. Oh, det går bra det här. Har jag någonting att tjanta med? Det har jag icke. Vi har vatten där. Ja. Sen hade vi en bättre pickaxe också. Ja, oh, det låg ju en bättre här till och med. Så gör vi. Vi tar lite sånt här. Men jag behöver ju lapis för att kunna enchanta. Det har vi ingenstans. Vi lägger ut en tårta här. Så har jag Maud. Nu är det en kvar i varje lag. Och det gör ju att jag har faktiskt en chans. Jag kör aldrig Skywars. Så jag har faktiskt ingen koll på hur man gör för att vinna det här. Utan jag bara kör på ren chansning i stort sett. Lava, den tar vi, sa polisen. Lapis, mycket trevligt. Ska bara hålla mig i skinnet här. Ska vi se. Sharpness unbreaking. Kanske inte kan få. Jo, måste vi kunna få. Om de kör med den där vad heter den? Slå bak, knockback heter den. Så borde man ju kunna få den på något sätt, tycker jag. Kan vi göra lite mer röstning? Häpper det bra. Vad behöver jag? Jag behöver ben och skor. Och nu har jag full röstning. Jag behöver inga verktyg. Så det är bra nu. Ska vi titta lite här vart de andra är? Där har vi en. Och där är en annan. All right. Kan vi få ner den där? Wow, körde du enderpörla eller? Pörla. Enderpörla. Eller vad gjorde du? Det såg väldigt suspekt ut i alla fall. Ah, nej. Jag kan inte ta mig över den här processen. Om jag går dit så kommer jag skjuta, bli nedskjuten med bilbage. Så det jag kan göra egentligen är att vänta ut dem där. Eller gå till en annan ö och se om jag kan få spö. Fan, jag skulle verkligen vilja haft en enderperla. Det skulle vara utomordentligt trevligt faktiskt. Hej! Vad fan håller du på? Alltså, har du enderperla eller? Eller har du någon jävla kit som gör att du kan göra sådär? Åh, nu hade du tur. Alltså, jag är så dålig på att sikta med den här. Skit i det. Jag tänkte om jag skulle gå hela lava på den här jäken nu. Det var ett jättedåligt lavakast, måste jag säga. Men nu kan jag skjuta ner. Nej, han, vad fan håller han på med? Vad är det där för fuskgrej han har? Jag fattar inte den. Är det någonting som man har köpt på servern som att han kan teleportera sig överallt? Eller är det en fuskklient? Men då borde du ju säga till. Det där är asfuskigt. Ta tillbaka min lava. Jävla fuskis. Fuskis och svettis, där var du. Vad tycker ni om sånt där? Jag tycker man ska hålla det ganska vanilla ändå. Nej, men du måste ha någonting. Du måste ha något. Ja, du har en fuskklient. Alltså, vad är det?
Det får vara nog för idag. Tack för att ni kollat. Skit på er alla fuskare. Jag tycker inte om er. Om det inte är fusk så kan ni gärna förklara det i kommentarsfältet. Skriv inte "det är inte fusk" för att det är ingen förklaring. Utan skriv vad det är för någonting så att jag kan kolla upp det på CubeCrafts hemsida. Ifall det är något kit man köper för att kunna teleportera sig runt och kunna ha en kill aura. Det är bara att säga till. Så syns vi imorgon i något helt annat. Hej då!